girl, seems like yesterday when you talk to me. I do this thing for my Uncle C. Last time I saw you was by my crib. You came to say what's up to me and sis. Little did I know that when you came by was the last time I got to see you alive. Life became unfair, drugs came and now you're not here. I miss you, Amy miss you, Tony miss you, we all do miss you. I remember when you said to me, you support me in the dream I see. So now I'm on stage, I'm doing this for you. Your älskar dig man, I hope to see you soon. Never take anything for granted. Every step I take, every move. Missing you. Varsågod, Quincy. Liam, alltså, det här är andra gången du nästan får mig att gråta. Alltså, det är, I really felt that. Det här är precis det musik är. Det är när man får ut sina livserfarenheter genom låten som du gjorde ikväll. Det var så äkta. Alltså. Tack. Det var supergrymt. Jag känner att det här var din bästa hittills. Och jag vet att din farbror, han ler här ovanifrån. Jag vet alltså. Det var... Thank you. Jättefint. Ja, alltså det är sånt djup när du har en sån historia som du kopplar an till den här låten. Alltså det, jag tror inte det lämnar någon oberörd. Och jag personligen uppskattar innerligt när du sjunger för att alltså din röst är så fantastiskt fin. Ja, tack så mycket. Ja, Liam. Det är något väldigt speciellt med dig, helt klart. Det är nämligen så här att det är en sak att ha alla de där sakerna inom sig. Men det är en helt annan sak att lyckas få fram dem på scen i ett idolframträdande inför alla dessa människor. Det är väldigt stort. Så att, ja, jag är lika berörd som de andra två, helt klart. Så, thank you. Ja, jag har gåshud alltså.